Efter en jämn uppgörelse långt in i matchen så började Malmö skapa möjligheter. Jeremejeff till Levick i andra halvleken, lyckas inte pressa bollen under ribban. Jotun lyfter och Safari nickar, och här uppstår en krampsituation, vilket gjorde att Safari var utanför spelet länge, kunde inte fortsätta. Jeremejeff gör det, han slet sig loss och rycker förbi, men Sture Ellegård gör ju en utmärkt målvaktsräddning. Han skulle göra fler. Elfsborg hade även de möjligheter när de tittade upp här för ett avslut från Viktor Claesson, men blocken från Safari som då var i spel fortfarande. Berget, en av de bättre hemmalaget idag, så småningom till Rakip och Sture Ellegård igen. Och så kommer avgörandet i 91:e spelminuten. Det är Rakip som vänder bort. 1-2 och rycker in och hittar skottluckan. Och det är 1-0 för Malmö. Det är Tinnerholm som vinner den viktiga bollen. Sätter Rakip i den här situationen som han förvaltar på det här utmärkta sättet. Han placerar den vid stolproten. 1-0, och Erdal Rakips andra mål den här säsongen är ett faktum. Och det var för guldstriden, för Malmö FF, ett oerhört värdefullt mål, och dessutom